kan använda din kit som bilbarnstol till barn från cirka 6 månader upp till 6 år. Du kan fästa stolen på tre olika sätt. Bakåtvänd, fäst med stolens bälte. Framåtvänd med stolens bälte. Eller framåtvänd som bältestol. Om du vill fästa stolen bakåtvänd börjar du med att dra ut bältet så att höftdelen är åtminstone 70-80 cm. Trä bältet genom hålet vid bältesklämman. Knäpp sedan fast det med klämmorna. Dra ut bandet från förankringsrullen till lämplig längd. Säkra förankringsbandet i bilens fästöglor. Eller dra dem genom de medföljande förankringsbandens öglor och tillbaka upp i stolen. Dra åt så hårt du kan. Fäll ut stödbenet. Och dra åt en gång till. För att montera stolen framåtvänt måste stolen vara i sitt nollläge, alltså så upprätt den kan stå. Trä bältet genom öglan vid stolens axel. Dra ut en bit av bältet. Lägg axelbandet genom öglan på stolens övre kant. Dra bältet ner till det första hålet i stolen. Trä igenom från baksidan. Sedan över framsidan. Och genom det andra hålet. Tryck i bältet och dra åt. Sedan fäster du bältet med klämman. För att använda stolen som bältestol måste du först avlägsna dess eget bälte. Dra ut en bit av bältet och trä igenom den röda bältesguiden. Se till att bältet sitter rakt och inte är snott när du sätter fast det. Ställ in nackstödet så att bältet anpassas till barnets axel och använd bromsbaken för att bromsa det i rätt höjd. Placera barnet i bilbarnstolen. Placera barnets armar in mellan axelbanden och se till att muddarna ligger över barnets axlar. Sätt ihop axelbältena och sätt fast i säkerhetsbältet mellan barnets ben. Dra i justeringsbältet. Bältet kommer att dras åt och nackstödet automatiskt glider ner till korrekt höjd. Om du hellre vill ställa in nackstödet på egen hand kan du använda bromsbaken för att själv bestämma höjden på bältet och nackstödet. För att lossa banden, håll ner knappen för bältesjustering och dra i båda bältena, strax under muddarna. Du kan justera stolen i tre lägen. Det måste ske före fastsättning. Tänk på att aldrig använda kids som bilbarnstol på plats med krockkudde.